Ja, hej och välkommen till Bolincentrets digitala klimatfestival. Jag heter Nina Kirchner, jag är en av Bolincentrets föreståndare och det är dags för dagens tredje populärvetenskapliga föreläsning som kommer hållas av min kollega. Jag introducerar honom om någon sekund bara. Men innan jag gör det vill jag också tipsa om en föreläsning som vi har klockan 15. Det är vår stora Bert Bolin Climate Lecture som hålls klockan 15 med professor Bill Ruddiman. Och ifall ni missar någonting så går det alltid att se på filmerna i efterhand och då är det bara att gå in på vår hemsida bolin.su.se. Men nu vill jag välkomna min kollega Alasdair Skelton. Han är Bolincentrets andra föreståndare och han kommer att prata om klimatkrisen och vad vi kan lära oss från pandemin. Och då lämnar jag över till Alasdair och ber dig dela skärm. Så blir det nu. Så jag hoppas att jag lyckas dela skärm med er allihopa. Ja, tack så mycket. Super, tack så mycket Nina. Så idag jag kommer att presentera nya resultat från en forskningsstudie vi har genomfört efter början på pandemin. Och det handlar om lärdomar från pandemin och hur vi kan tillämpa dem att lösa klimatkrisen. Men jag tänkte börja från början och ta det här från grunden och börja med att ställa frågan: vad är klimatkrisen? Och jag börjar gärna vid detta hus i central Stockholm. Detta är gamla observatoriet och det är ett väldigt viktigt hus när vi tänker på klimatet, eftersom här har man mätt års medeltemperatur i fler än 250 år. Och om vi tittar på års medeltemperatur här i Stockholm, mätt i gamla observatoriet, jag kommer att representera temperatur med hjälp av en visualisering som kallas för warming stripes. Där blåa ränder symboliserar kalla år och röda ränder symboliserar varma år. Och det vi ser när vi går från 1760 fram till 2020 är stor variation. Alltså man har varma år och kalla år som varierar mellan 4 och 8 grader. Men det man också ser är de senaste 20 åren har i princip alla varit varma. Och det vi också ser är att 2020 nådde vi 9 grader här i Stockholm, den varmaste vi har mätt. Och den här temperaturen fortsätter stiga, alltså med en 10-del av en grad här i Stockholm varje 2 till 3 år. Det är ett årsmedeltemperatur stiger som ligger bakom klimatkrisen. Men om vi börjar lite mer grundläggande. Varför stiger temperaturen? Och då vill jag visa en annan figur. Och denna figuren visar koldioxidutsläpp till atmosfären. Data från Global Carbon Project tillbaka till 1850. Enheter är inte så viktigt just nu. Det är mycket, det räcker så. Och vad vi ser är en massiv ökning till 2019 där vi nådde 43 miljarder ton koldioxid som släpptes ut till atmosfären. Och det är därför temperaturen stiger på grund av det här växthusgas koldioxid som jag ska förklara lite mer om en stund. Men koldioxiden, den nästa grundläggande frågan vi måste ställa oss är: varifrån kommer den? Varifrån kommer koldioxid? Och ni säkert kan tänka på ett flertal svar på denna fråga. Men nu ska jag bara fokusera på den koldioxiden som vi människor släpper ut. Och den koldioxiden kommer faktiskt från berggrund. Och här är en bild från Skåne. Och ni kan se ett svart lager där. Och denna svarta lager är stenkol. Alltså det är en riktig sten. Och stenkol det är från stenkol vi får koldioxid. Och det är lätt att se att stenkol är en sten. Men svårare att tänka olja också kommer från stenar. Och ännu svårare att tänka gas. Naturgas kommer från stenar. Och det är dessa tre tillsammans, stenkol, olja och gas, som är fossila bränslen. Och det är därifrån koldioxiden vi släpper ut i atmosfären kommer. Så jag kommer gräva ännu djupare nu. Nu kommer jag ställa frågan: varifrån kommer fossila bränslen? Och
Det är så pass att fossila bränslen kommer från växter som levde samtidigt som dinosaurierna. Just bilden som jag visade från Skåne var från juratiden, alltså ett par 100 miljoner år sedan. Alltså det är växter som levde tillsammans med dinosaurier. Det är därifrån fossila bränslen kommer. Och det är därför vi måste se klimatkrisen som ett geologiskt problem. Alltså det är 200 miljoner år för att dessa växter blir stenkol. 200 miljoner år, men vi bränner upp stenkolet och omvandlar stenkol till koldioxid och skapar växthuseffekten i bara 100 år. Och dessa tidsrymder är jättesvåra att begripa, men jag ska försöka illustrera med en jämförelse. Och jag använder avstånd för att jämföra. Och låt oss säga att 100 år blir representerade med 10 centimeter, alltså ungefär samma längd som en blyertspenna. Hur långt skulle vi behöva för att representera 200 miljoner år? Ni kanske kan räkna den i huvudet. Det blir 200 kilometer. Alltså avståndet mellan Stockholm och Linköping. Tänk att du ska ta blyertspenna och lägga den en till en hela vägen till Linköping. Det är den sorts tidsrymd vi talar om. Och det är därför jag kan tala om klimatkrisen som ett geologiskt problem. Och för att förstå detta problem, då måste vi tänka på vad det är som styr jordens klimat på geologiska tidsrymder. Och på geologiska tidsrymder är det 3 faktorer som styr jordens klimat. Det är värmeenergi från solen, albedoeffekten och växthuseffekten. Min gissning är att den första och den tredje känner ni redan till, men albedoeffekten kanske man inte vet exakt vad den är. Dessa 3 faktorer samspelar och den leder till att jorden får medeltemperatur som är i dagens läge 15 grader, som är faktiskt 1 grad för varm. Det bör vara 14, men det har vi den mänskliga påverkan. Jag vill ta några minuter nu och förklara hur dessa 3 faktorer fungerar. Och jag gör det med hjälp av en fråga. Och den frågan lyder så här: vilken planet är varmast? Och här tänkte jag att istället för att jag ska svara den, jag tänkte att ni kan faktiskt svara. Och Laila kommer att lägga upp en poll nu och ni kan svara. Vilken planet är varmast? Är det Venus eller jorden? Laila, kan du hjälpa mig med den? Det verkar som vi kanske inte har Laila online. Never mind. Förlåt, pollen är igång och det rullar in massvis med svar. Det är bara jag kan inte se det. Nu kan jag se den. Ja, jättebra. Tack. Förlåt, jag kunde inte se pollen. Så Laila, när du tycker det har kommit tillräckligt många svar, kan du flagga för mig? Absolut. Nu ser det ut som att vi har fått in alla svar. Jättebra, så ska vi titta på resultatet? Okej. Jag kikar lite neråt eftersom jag har resultatet på en annan skärm. Jag ser 80% svarade Venus. Nu kan ni klicka bort Polen och jorden så att ni kan se mina bilder igen. Och jordens medeltemperatur är 15 grader som jag nämnde och Venus är 464 grader, så ni hade helt rätt. Venus är mycket, mycket varmare. Men den spännande frågan nu är varför. Och här kan vi illustrera de här 3 faktorer som styr jordens klimat. Vi börjar med värmeenergi från solen. Du kan tänka som solen som ett värmeelement. Är man närmare elementet, då blir man varmare. Och Venus ligger närmare solen. Och det betyder helt enkelt att den får mer värme från solen. Och det värme som Venus får skulle faktiskt räcka för att göra Venus en temperatur på 55 grader. Och jorden som är längre bort får mindre värme och skulle endast ha en temperatur på 6 grader. Så det är det första, värmeenergi från solen. Men de här temperaturerna är inte de verkliga temperaturer eftersom det finns andra faktorer som spelar en viktig roll också. Och nu tar jag den andra faktorn, det är albedoeffekten. Och
för att förklara albedoeffekten, jag tar hjälp av min katt. Och fördelen med min katt är att den är vit. Den heter Ellen, men det är inte så viktigt. Och viktigt är att den är vit. Och den vita pälsen funkar som en spegel. Alltså när solen lyser på Ellen, då hennes vitpäls speglar tillbaka all värme. Min katt har högt albedo. Men hon är en smart katt och hon har suttit sig på en svart stol. Den mörka färgen i stolen absorberar värme. Stolen har lågt albedo. Så alltså albedo är förmåga att kunna reflektera värme. Och om vi nu vänder oss tillbaka till planeterna, ni kan förhoppningsvis se likheter mellan Venus och min katt. Man kan nästan tänka Venus atmosfär liknar pälsen av min katt. Och det är en stor del av värmen som Venus får speglas rakt ut i rymden. Och Venus temperatur när vi tar med albedoeffekten bör egentligen vara minus 45 grader. Jordens albedo är mycket mer komplicerad, som haven är mörk, isen är ljus och molnen är ljus som min katt. Och om vi tar ett genomsnitt, det är ungefär en tredjedel av värmen som jorden får som speglas tillbaka ut i rymden. Och resultatet skulle vara med albedo och solens värme tillsammans, jorden skulle ha en temperatur på minus 18 grader. Och hade vi stannat här, då skulle jorden faktiskt vara varmare än Venus. Men båda är riktigt kalla. Men vi kan inte stanna här som vi har den här tredje faktorn, alltså växthuseffekten. Och här förklarar min katt växthuseffekten. Nu, hon är kall, så vad har hon gjort? Hon har krypt in under ett täcke. Varför gör hon det? För att bibehålla sin kroppsvärme. Hon skapar ett eget växthus tack vare täcket. Och jorden också har ett växthus. Och jordens täcke är atmosfären. Och i atmosfären finns det den här jätteviktiga växthusgas, koldioxid. 0,04% av jordens atmosfär består av koldioxid. Och det räcker för att höja jordens temperatur med 32 grader. Plus den mänskliga påverkan till 15 grader. Och för att förstå hur viktig koldioxiden är och hur den påverkar jordens temperatur. Det är bara att vända sig tillbaka till Venus igen. Som Venus atmosfär består av 96,5% koldioxid. Och det räcker för att höja Venus temperatur med mer än 500 grader upp till 464 grader. Så för att sammanfatta, på geologiska tidsrymder, jordens klimat styrs av 3 faktorer. Det styrs av värmeenergi från solen. Ökar den, då stiger temperaturen. Albedoeffekten. Ökar albedoeffekten, då minskar temperaturen. Och växthuseffekten. Ökar växthuseffekten, då stiger temperaturen. Och dessa 3 faktorer varierar naturligt under geologisk tid. Alltså under de här gigantiska tidsrymder. Och det är därför att jorden var mellan 10 och 15 grader varmare när dinosaurier levde här. Det är också därför att jorden var 4 grader kallare under den senaste nedisningen. Men dessa variationer är långsamma och tröga och det är jättebra. Det är det som räddar oss. Det är inga snabba förändringar. Och de är långsamma på grund av att temperaturvariationer dämpas av jordens inbyggd temperaturreglering. Och temperaturregleringen är koldioxidens långsamma kretslopp. Jag nämnde var koldioxiden kommer när det är vi som påverkar. Men varifrån kommer koldioxiden helt naturligt? Var är ursprunget av koldioxid? Jag vet inte hur många vet. Men koldioxiden kommer egentligen från vulkaner. Och det är en viss mängd koldioxid som kommer ta in i atmosfären varje år från vulkaner. Men trots att det adderas koldioxid hela tiden, mängden koldioxiden i atmosfären skulle inte stiga. Inte naturligt i alla fall. Varför det? Eftersom det finns en annan mekanism som tar bort koldioxiden i samma takt. Och det är ingenting mer komplicerat än helt vanliga stenar. Stenar löses upp när de reagerar med vatten och koldioxid. Och inte bara stenen löses upp.
koldioxiden löses ut och blir vattenlöslig samtidigt och försvinner från atmosfären. Det är kanske svårt att tro att en granitsten är vattenlöslig. Stoppa en i ett glas och titta, det händer ingenting. Men om du väntar 1 miljon år, då löses den upp. Men man kan tänka sig, hur kan det här fungera för att reglera temperaturen? Vi har ett sätt att addera koldioxid till atmosfären och ett sätt att ta bort koldioxiden från atmosfären. Det har att göra med att upplösning av stenar och borttagning av koldioxid är en kemisk reaktion. Och kemiska reaktioner styrs av temperatur. Så låt oss titta lite närmare. Hur jordens temperatur regleras. Låt oss tänka på en scenario att jordens temperatur stiger av någon anledning. Till exempel, alltså man är satt på värme och jordens temperatur ökar. När det ökar för mycket eller det ökar mer, då kommer de här stenarna lösas ut snabbare eftersom det är en kemisk reaktion. Och om vi har snabbare upplösning av stenar, eftersom upplösning av stenar tar bort koldioxid från atmosfären, mängden koldioxiden i atmosfären måste i så fall minska. Men koldioxid är en växthusgas. Och om mängden minskar, då kommer växthuseffekten bli svagare. Och det är som att man nästan stänger av värme. Och jordens temperatur minskar. Men om jordens temperatur minskar, då kommer stenar att lösas upp långsammare. Och om stenar löses upp långsammare, den koldioxid som kommer från vulkaner kommer att ligga kvar i atmosfären. Och mängden koldioxid i atmosfären ökar. Och om mängden ökar, då kommer växthuseffekten bli starkare. Och då stiger temperaturen igen. Det är en reglering, alltså den sätts på och stängs av för att hålla temperaturen jämnt. Det är ett helt briljant system. Och det hade varit helt perfekt. Förutom en sak. Och det är att det är inte bara vulkaner som adderar koldioxid till atmosfären. Samtidigt bränner vi fossila bränslen, alltså stenar, kol, olja, gas. Och vi släpper ut 90 gånger så mycket koldioxid. Så de här stenarna hinner inte med. Alltså vi släpper ut för mycket koldioxid för snabbt. Och för att illustrera hur snabbt, jag släpper ut nu 1000 koldioxidmolekyler och jag tar 10 sekunder för att släppa ut dem. Och när jag är klar, jag kommer att ta 10 sekunder till och tar bort koldioxiden med hjälp av upplösningen av stenar. Ja, det händer någonting. En av de här 1000 molekyler, det är så mycket stenarna hinner med. Alltså vårt utsläpp är alldeles för snabbt. Och det leder till att temperaturen stiger. Och det är det som är klimatkrisen. Den stigande temperaturen orsakar värmeböljor, torka, kraftigare och mer frekventa oväder, skogsbränder och isen smälter och havsnivå stiger och människor som bor nära havet tvingas på flykt. Det är det som är klimatkrisen. Och det händer också här och nu i Sverige. Jag kommer att visa nu snödjupet på nyårsdagen från 2011 till 2021. Ärligt sagt, det är inte rätt att visa klimatförändringar över 10 år. Det kan fortfarande vara väder. Men jag gör det ändå. Så man börjar redan i bara 10 år märka en skillnad. Det som ni alla tror, att vintrarna blir kortare, verkar som det stämmer. Så klimatkrisen är här och nu. Så vad kan vi göra? Man kan känna oro framför klimatkrisen. Man kan känna djup oro. Men man kan ta det här oro och omvandla den till action. Och vi kan ta itu med klimatkrisen om vi jobbar tillsammans. Så hur gör vi? Här får vi vuxna lyssna på ungdomar.
eftersom de har sagt så många kloka saker. You are never too small to make a difference. Ingen är för liten, gör någon skillnad. Och när man står framför en kris, det är viktigt att man tänker på det viset. Ja, det lilla jag gör, det har betydelse. Det spelar ingen roll vem jag är och vad lilla saker jag gör, det betyder något. Ungdomar berättar för oss om och om igen. Listen to the science. Lyssna till vetenskapen. Och vetenskapen finns i sådana stora volymer som kallas för IPCC-rapporterna. Och låt mig gräva lite i en av de rapporterna så vi kan ta några minuter för att lyssna till vetenskapen. Nu kommer jag göra så här. Jag kommer att definiera 2019. Och jag kommer att nämna 2019 peak carbon. Och det är ett litet ordlek med peak oil som man ofta talar om. Alltså det året vi släppt ut mest kol i form av koldioxid till atmosfären. Och jag kommer att kalla den, jag kommer att bestämma det 2019. Den tar jag inte från IPCC-rapporten. Jag bestämmer det 2019 eftersom det måste vara 2019. Vi har inget val. Det får aldrig vara så mycket koldioxid som släpps ut igen. Och om 2019 är peak carbon, då är 2020 året efter peak carbon. Och år 2020 minskade utsläppet med 7%. Och man har kanske hört talas om att det var inte så mycket, men det var massivt. Det är den största utsläppsminskning som har någonsin hänt. År 2020. 7%. Det var en riktigt stor steg åt rätt håll. Men som vi alla vet, 2020 var ett annorlunda år. Vi gjorde inte som vi brukar göra år 2020. Men det arbetet som vi börjat 2020 måste fortsätta. Med hjälp av siffror från Global Carbon Project kan man beräkna vad måste hända med utsläppet. Och det måste fortsätta minska. Här visar jag utsläppsminskning med start till 2020 som ger oss en 66% chans att klara det så kallade 1,5 gradsmålet. Och vi ska vara här nere i 2030. Alltså väldigt långt ner. Så en 2045 mål som vi har i Sverige just nu det räcker inte. Vi måste minska utsläppet mycket, mycket snabbare. Och därför definierar man Decade of Action som tar oss från 2020 till 2030. Och istället för att tänka på långa sträckor som 10 år, vi tänker varje år. Vad är det för utsläppsminskning som vi måste göra nu, 2021? Här står det 8%. Och sen igen 2022, sen 2023 och så vidare. Men jag har missat något. Och vad jag har missat är någonting väldigt viktigt. Och det är klimaträttvisa. Det är inte så att alla släpper ut precis lika mycket koldioxid. Här visar jag utsläpp från världens befolkning baserat på inkomst. Och vad vi ser när vi tittar på det här är att hälften av befolkningen släpper ut 6/7 av allt koldioxid. Och det är vi som lever i höginkomstländer. Låg- och lågt medelinkomstländer släpper ut en bråkdel av vad vi släpper ut. Och eftersom vi släpper ut så mycket har vi också möjlighet att minska mer. Så man kan enkelt ta det här 6 delat med 7 siffror och vända den upp och ner. Och ta fram en enkel klimaträttvisefaktor. Alltså vi multiplicerar vad vi måste göra med 6 delat med 7 upp och ner. Alltså 7 delat med 6. Och då blir Decade of Action så här. Då höjs det här utsläppsminskningen till ganska nära 10%. Så det är en bra tumregel. Hur mycket utsläpp måste utsläppen minska? 10% per år. Då ligger vi bra till. Så hur gör vi det? Hur minskar vi utsläpp? Tack och lov, klimatkrisen har lösningar. Och det finns 3. Utsläppsminskningar, naturliga klimatlösningar och tekniska klimatlösningar. De möts i mitten vid 1,5 gradsmålet. Och allt behövs. Och vi kan inte ersätta den ena med den andra. Vi måste göra allihopa.
70% av lösningen är utsläppsminskning. Så hur gör vi den rent praktiskt? Och låt oss titta bara hemma, som det är här vi får jobba. Hur ser Sverige ut, peak carbon? Enligt Naturvårdsverket, vår utsläpp faller i dessa kategorier. Transport, mat, boende, shopping, tjänster och investeringar. Låt oss titta på dem var för sig. Transport. Här visar jag utsläpp från olika färdmedel. Flyg, bil, tåg. Man kan se att utsläppet är högre med flyg och bil och mindre med tåg. Alltså, vi bör resa mer med tåg och mindre med flyg och bil. Mat. Här visar jag utsläpp från livsmedel. Och man ser på vänstersidan, då finns det nötkött, lamm, räkor, griskött. Och de har hög utsläpp. Och sen på högersidan har vi potatis och rotfrukter, grönsaker, linser, bönor, bröd, pasta, grädde. De har låg utsläpp. Så vi behöver äta mer av dessa livsmedel och mindre av dem. När det gäller boende i Sverige, det är framförallt vår energikonsumtion som påverkar utsläpp från boende. Och som ni ser, var vi får vår värme har stor betydelse. Om vi får det från kol, olja och gas, då är det gigantiska utsläpp. Men om vi får det från förnybara källor, då är det ganska nära noll. Så vi behöver mer förnybar, mindre fossilt. Jag har kärnkraft och bioenergi för sig och jag har en anledning för detta. Kärnkraft är inte så enkelt. Så det finns vissa problem med kärnkraft som vi måste tänka på när vi använder kärnkraft. 2 saker. Råmaterialet är inte förnybar. Det är uran, det kommer från stenar, från berggrund. Det tar miljontals år att bilda. Och sen är det hur hanterar man avfall. Kärnkraftsavfall vi måste kunna hantera på ett bra sätt för att använda kärnkraft. Det är precis samma som kolkraft. Kärnkraft har ett farligt avfall. Kolkraft också har ett farligt avfall. Och det måste hanteras. Bioenergi. Det finns många positiva saker med bioenergi. Men man måste tänka på varifrån råmaterialet kommer. Eftersom det också finns negativa sidor med bioenergi. Vad är det för biomassa? Är det här biomassa om det är rester när man bygger möbler och matrester, då kan det vara jättebra. Men om man hugger ner gamla träd och ersätter dem med energiskog, då tar man faktiskt bort både ett ekosystem och en naturlig kolsänka. Så man ofta kan motverka klimatet. Så bioenergi, ja, men försiktig. Shopping, mycket enkelt. Reduce, recycle. Vi behöver inte köpa så mycket. Det som vi har, vi kan använda det igen. Och sen återvinner man den om det inte kan användas igen. Investering och tjänster är det svåra. Det är alltså som man bygger byggnader och bygger vägar och räls och lokal trafik och så vidare. Och utsläppet kommer i form av energi, betong och stål. Det här är ingenting som du och jag som individer kan påverka direkt. Men eftersom här krävs politiska beslut. Men vi har varsin röst och vi kan använda det. Okej, jag tog mycket tid på de här utsläppsminskningarna eftersom de är det viktigaste. Nu tar vi de naturliga klimatlösningarna som i nuläget står för 20% av lösningen. Det handlar om trädplantering. Och här talar vi om att plantera träd där vi har huggit ner träd tidigare. Alltså inte plantera träd där det har aldrig funnits träd. Det handlar om vettiga sätt att bruka jord. Så när man plugar marken, inte så ofta. Och det handlar, en av de viktiga saker av allt, att bevara våtmarker. Våtmarker är helt fantastiska kolsänkor. Och sen är det tekniska klimatlösningar. Och den i nuläget får stå för 10% av lösningen. Och dessa tekniska lösningar är under utveckling, alltså de är inte färdiga än. Så vi måste lita framförallt på de andra 2. Alltså utsläppsminskningar och naturliga klimatlösningar. Men låt mig ge ett par exempel av vad kan hända inom tekniken. Någonting som utvecklas nu här i Stockholm är när man använder bioenergi för att ta fram fjärrvärme. Och koldioxid som släpps ut fångas. Och då lagar man den i berggrund. Antingen utanför Norge eller utanför Gotland. Det är en framtidsprojekt som kan hjälpa oss.
Och sen är det direkt uppfångning och lagring av koldioxid. Alltså man använder sådana dammsugare, suger koldioxid ur luften. Och sen löser man upp koldioxiden i vatten och pumpar ner den i berggrund. Och där fälls den ut. Och de här vita kristaller som ni ser längst ner till höger är kristallin koldioxid. Ett mineral som heter kalcit. Denna teknologi är väldigt ny och det finns en sån dammsugare på Island idag. Och den kan ta bort 50 ton koldioxid om året. Det motsvarar 5 svensk medborgares utsläpp. Så den är långt ifrån färdig. Så vi måste framförallt lita på utsläppsminskningar. Jag lovade att komma in på det här ny forskning om vad vi kan lära oss från pandemin. Och jag kommer göra en liten smakprov av resultat från en studie vi gjorde efter pandemin. Eller vi är inte efter pandemin än, men vi trodde vi var när vi kom in i sommaren 2020. Det visade sig att vi hade helt fel naturligtvis som pandemin fortsätter idag. Men vad vi var intresserade över var hur människor upplevt förändringar. Eftersom vissa förändringar har lett till den här gigantiska utsläppsminskningen. Och den fråga vi funderar på, vilka förändringar kan vi stå ut med? Vilka förändringar var faktiskt not so bad? Och jag plockar fram 3 av de saker som vi funderar på inom den här studien. Så under pandemin gjorde vi bland annat följande livsstilsförändringar. Vi jobbade hemifrån. Ni som är elever, ni ska tänka att vi studerade hemifrån. Vi semestrade hemma. Antingen riktigt hemma eller i Sverige. Och vi handlade färre saker. Så jag tänkte nu ställa 2 frågor. Vilken förändring upplevde du som minst negativ? Nu, du ska ersätta jobbade där för studerade om du är en elev. Så vi studerade hemifrån. Vi semestrade hemma. Vi handlade färre saker. Vilken tyckte du var minst negativ? Eller du kan tänka mest positiv om du vill. Och sen, vilken förändring hade mest positiv effekt på klimatet, tror du? Så om Laila kan vara så snäll och ta fram den här poll, då kan ni försöka svara på båda frågor åt mig om ni är snäll. Hur går det, Laila? Det går fint. Vi har ungefär 50% som har röstat. Ska vi vänta lite till? Ja, de får några sekunder till. Det kan också vara så att man inte svarar eftersom man tyckte alla var samma eller något sånt. Så vi kan inte förvänta alla svara. Nej. Vi ger dem 5 sekunder till och sen stänger jag pollen. Jättebra. Och sen jag måste kika neråt för att se resultatet när du visar den. Så jag har det på en annan skärm. Men det går bra. Då ska vi se här. Då har vi att handla färre saker var vinnaren. Men det var alla ganska lika. Att jobba hemifrån och semestra hemma. Så det som man upplevde som minst negativ var att handla färre saker. Och det som man tror har mest positiv effekt på klimatet var att semestra hemma. Mycket intressant resultat i vår studie faktiskt. Det var just de här 3 saker som man lyft fram i Stockholm bland vuxna. Att man tyckte, vi kan lära med de här saker. Men det här handlar färre saker. Det var ingenting jag skulle ha tänkt på själv. Att det var någonting som man upplevde som positivt. Men det verkar som man gjorde. Och den har påverkan på utsläppet. Ni svarade naturligtvis helt rätt när det gäller själva utsläppsminskningen. Semester hemma är en av de största saker vi kan göra för klimatet. Och i alla fall, det var första året jag verkligen upplevt Sverige. Jag är en av dem som måste iväg till något annat land för semester och sånt. Men att paddla kanot på Vättern, fjällvandring i Dalarna, mountainbiking i svenska fjällen. Det finns massor med fantastiska saker att göra här hemma. Vi har hur vackert land som helst.
Så jag hoppas att många av er upptäcker Sverige under pandemins år. Och man kommer kanske upptäcka det mer. Det är bra att resa utomlands. Men det kanske behöver inte vara varje år. Så det här var några resultat från vår studie. Men jag kan tänka mig det är lite mer vi kan lära oss från pandemin innan jag slutar. Om vi tittar på den här skylten en gång till, avstånd är lika med omtanke. Det är ingen skylt som i alla fall jag skulle ha förstått om jag hade sett den sommaren 2019. Jag ska inte fatta, hur kan avstånd vara lika med omtanke? Det verkar helt motsatt. Avstånd är inte alls omtanke. Men nu vet vi alla vad det betyder. Och jag kan tänka mig, vi kan tänka så här när det gäller klimatet. Vi kan tänka på andra skyltar. Om vi tänker tillbaka till utsläppsminskningar. Att ta tåget istället för flyget. Den är lika med omtanke för klimatet. Att lämna bilen hemma. Den är lika med omtanke. Att äta mer vegetariskt är lika med omtanke. Men den absolut viktiga saken vi kan göra, inte minst ungdomar, är kanske inte de översta 3, men att göra din röst hörd. Du får faktiskt tala ut om klimatkrisen. Du får berätta för alla runt omkring dig. Här har vi en kris och här måste vi lösa den. Men för mig när jag tänker på pandemin, jag tänker på en annan lärdom. Och den tog vi inte fram i vår forskningsstudie. Utan det är någonting som är mer för en personlig plan. Och det handlar om ansvar. Mellan och för alla generationer. Bilden här visar min svärmor. Hon heter Karin. Och hon är 85 år. Och hon har nu fått båda sprutor mot covid-19. Alltså hon har klarat pandemin. Trots att hon är i en riskgrupp. Så varför har hon klarat pandemin? Och en av de faktorer som har ledat till att hon klarade sig var att den unga generationen följt restriktioner. Alltså man höll avstånd. Man tvättade händer oftare, noggrannare. Och man stannade hemma när man var sjuka. Trots att man inte själv hade någon gigantisk risk att bli svårsjuk. Och trots att man inte kände min svärmor. Men då den unga generationen räddade min svärmors liv ändå. Man visade ansvar mellan generationerna. Och nu tänker jag på min dotter. Hon heter Lily. Och när vi tänker om klimatkrisen. När vi tar ansvar. Vi visar omsorg för nästa generation. Nästa generation. För er som är ungdomar som lyssnar nu. Och för era barn i framtiden. Och sen visar vi ansvar för allt som lever på jorden. Eftersom allting påverkas av klimatkrisen. Koldioxidmängden i atmosfären har stigit tidigare. Under geologiska tider. Och den har lett till massivt döende. Och det vill vi inte ha. Och det kommer vi inte ha. Och anledningen vi kommer inte ha den. Eftersom vi är generationen som kan och kommer att rädda världen. Var med och bestämma om framtiden. Var och en av oss är en del av lösningen. Tack så mycket. Tusen tack Alasdair för en otroligt bra föreläsning. Superinspirerande om klimatkrisen och vad vi kan lära oss från pandemin. För er som inte har varit här tidigare idag så heter jag Laila Islamovic och jag jobbar som kommunikatör här på Bolincentret. Och jag är här för att förmedla era frågor till Alasdair. Och nu är det så att jag redan trillat in lite frågor. Men har ni ännu inte ställt era frågor så kan ni använda Q&A-funktionen eller raise hand-funktionen. Och väljer ni raise hand-funktionen så kommer jag tilldela er ljud. Bild är helt valfritt. Så kan ni ställa er fråga live till Alasdair. Men jag tycker vi kör igång nu på direkten. Vi har 6 minuter att besvara frågor. Så den första frågan här Alasdair från Fadel är: vad tycker du om elektrifiering som lösning? Jag tycker elektrifiering är riktigt bra eftersom elektrifiering ger oss val. Vi kan välja var vi ska ta vår energi från. I Sverige är dagens energi till stor del förnybar.
vi är kanske för beroende på biobränsle när det gäller elektricitet i dagens läge, och kanske vi skulle vinna på att gå över mer till riktig förnybar, alltså vindkraft, solkraft. Men elektrifiering är utan tvekan vägen framåt. Tack. Så har vi en fråga här från någon som vill vara anonym, som frågar: kan mangrovträden ses som en naturlig lösning till klimatkrisen? Förlåt, kan du upprepa frågan? Kan mangrovträden ses som en naturlig lösning? Ja, det är intressant att den verkar något helt annat för mig när det talar om mangrovträden, eftersom jag har gjort en stor del av min forskning om jordbävningar och tsunamis. Och mangrovträden är hur viktigt som helst när det gäller skydd mot tsunamis. Men absolut, allting grönt är en lösning. Allting grönt, eftersom mangrovträd och även det blågröna, alltså undervatten sjögräs, allt det som omvandlar koldioxid, som tar upp koldioxid, är bra för klimatet. Så ja, man kan se mangrovträden som en del av lösningen. Tack. Då har vi en fråga här från Jasmin som undrar: vad tror du om att använda geoengineering som teknisk lösning? Jag vill svara den ganska direkt. Jag tycker geoengineering är det mest farliga sak vi kan hålla på med. Jag tycker det är en disaster som en lösning. Och bara för ni som inte förstår vad geoengineering är, ofta det då kallas för solar engineering också. Och det finns olika former, men den som man har undersökt är att man leker med jordens albedo. Vi kommer ihåg på katten, den är vit, den speglar tillbaka värme. Så vad man tänker göra är att göra vad vulkaner gör, alltså pumpa små partiklar högt upp i atmosfären, och de ska fungera som speglar och spegla tillbaka solens värme, och då blir vi svalare. Då blir jorden svalare. Allt det där kan mycket väl fungera. Men det finns två problem. En är att partiklar vara i atmosfären under några veckor, sen faller ner till jorden och har allvarliga miljökonsekvenser och måste fyllas på hela tiden. Och det är ekonomiskt. För att fylla på dem man måste flyga massor med flygplan, släppa ut koldioxid. Men framförallt, de gömmer effekten av koldioxid. Och när vi slutar pumpa alla de partiklar, då stiger temperaturen ändå. Så den har inte ens fungerat. Så det tar bort fokus från utsläppsminskningar. Så geoengineering, worst idea ever. Jag hoppas det var tydligt. Det var mycket tydligt. Tack, Alasdair. Då har vi en till fråga från någon som vill vara anonym, som säger: tack för en fantastisk föreläsning, Alasdair. Varför är det viktigt att plantera träd just där det redan funnits och inte på nya platser? Mycket bra fråga. Och det är någonting jag har brottats med själv när jag börjar tänka på att träden är jättebra att suga upp koldioxid. Men där det inte har funnits träd tidigare, då har vi ett annat ekosystem. Alltså det är andra arter som lever där. Och de lever inte i träd, i skog. Så om du planterar träd där, då försvinner deras ekosystem. Och vi har ett ansvar inte bara för oss själva, men för alla arter på jorden. Så är det savann, om vi planterar träd, då tar vi bort savann. Och det är arter som lever där. Så det är därför. Yes, tack. Då har vi en till anonym fråga här. Är extremväder i Sverige för klimatförändringen? Risken att få extremväder ökar på grund av klimatförändringen. Det har nu varit flera studier som har visat att risken ökar mellan 30 och 60% för vissa av de här händelser vi har sett under de senaste åren, som de jättekraftiga regnväder som drabbade Storbritannien 2015. Man bedömer att risken var 60% högre på grund av klimatförändring. Men du kan inte sätta finger på en enda uväder och säga det här var på grund av klimatförändringen. Men att chansen är högre, det är på grund av klimatförändring. Okej, tack. Ännu en anonym fråga här. Vad tycker du om kärnkraftverk som lösning? Kärnkraft kommer antagligen behövas. Det finns ett flertal problem som måste lösas med kärnkraft. Vi har inte löst avfallsproblemet och det måste vi ta hand om.
Men ska jag välja mellan farliga avfall, om jag ska välja kärnkraft eller koldioxid, jag skulle välja kärnkraftsavfall eftersom konsekvenser är lokalt. Men och koldioxid påverkar hela jordklotet. Men det är inte, jag skulle mycket, mycket hellre se att vi gör den stora satsningen som vi måste göra för riktiga förnybar, alltså vind och sol. Yes, tack. En sista fråga här då innan vi måste låta dig gå, Alasdair. Tycker du Sverige borde vända sig mot vattenkraftverk när det skapar rubbningar i ekosystem och dödar arter i samband när dammar byggs? Här har vi en av de klassiska svåra frågor när det gäller målkonflikter. Vattenkraft är, precis som ni säkert vet, en mycket bra förnybar källa för energi. Min personliga favorit är fortfarande vindkraft. Det blåser rätt mycket här i detta land och vi skulle kunna ha många fler vindkraftverk. Och då har man inte... Allting har biverkningar. Det finns ingen helt perfekt lösning. Men jag kan tycka att vindkraft är den absolut starkaste kort. Tack. Tusen tack för att du har svarat på frågorna, Alasdair. Och stort tack till alla som är här och tittar för era superbra frågor. Tack så mycket för alla som lyssnar och lycka till med klimatarbete. Tack och hej. Och innan ni går vill jag bara tipsa om Bert Bolin Climate Lecture som är nu 3:00. Och det är professor Ruddiman från University of Virginia i USA som kommer att ha den föreläsningen. Och den heter For How Long Have Humans Affected the Climate? Så kom gärna tillbaka 15:00. Det är dock inte samma kod, så klicka på rätt Zoom-länk på hemsidan. Tack. Jag kan lägga till den här. Jag har sett början på den här föreläsningen. Det är riktigt, riktigt bra. Så jag kan varmt rekommendera att man kommer till den här Bert Bolin Climate Lecture.